i höstas gjorde ju Little Jinder, eller Josefin Jinder som hon heter, stor succé Så mycket bättre med sina tolkningar av de andra artisternas musik, men också sitt rättframma och ärliga vis. Nu ska hon ta sin vackra elektroniska pop ut på Storsverige-turné. Men trots succén så är hon lite orolig för hur många som kommer dyka upp egentligen. Jag sa, det är ingen fara, det kommer vara fulla hus, det känner jag på mig. Jag fick hälsa på exklusivt under genrepet i veckan. Varsågoda, här har ni lite exklusivt från Little Jinders show. Jaha, här har man fått bevittna genrepet inför Little Jinders turné. Hur gick det då, tycker du? Det gick helt okej. Det var lite små grejer som alltid som måste filas på i sista sekund. Men allt som allt så kändes det bra. Mm. Alltså, när du har varit med hos mig i Nyhetsmorgon eller när jag har sett dig på andra konserter så har det mest varit du och kanske någon till. Nu är det ju ett helt band. Det ser riktigt sådär fett ut. Det låter mycket. Känns som att du har tagit ett steg upp till på något sätt i din karriärsteg. Känns det så också att du har fått mer att jobba med, så att säga? Mm. Ja. Absolut. Jag valde liksom, innan så har jag alltid varit mycket mer ansvarig också. Liksom för allting, och så hade vi inga pengar. Så då blir det ju mindre crew liksom. Det känns som en helt annan, eller det är en helt annan upplevelse att se mig live nu. Vilket är fett kul, för nu kan det låta som man vill att det ska låta. Och nya versioner, och på princip varje låt du spelar också. Det är nya versioner och det är helt live, vilket är, måste jag säga själv, det är typ helt unikt när det kommer till elektronisk musik idag. Alla spelar med backtracks heter det, när det ligger filer på en dator i bakgrunden och typ spelar på det, och det gör inte vi. Allting är helt live. Och jag har velat se en konsert själv. Jag tyckte att jag har gått på konserter och tyckte så länge bara jag är trött på att höra det här. Alltså, sjukt statiska liksom, spela på tracksoundet. Så det var det första jag sa, bara, jag vill att vi ska göra helt live, och då blir man helt plötsligt helt fri. Då kan man ju göra vad man vill med låten, så att alla har en ny kostym. Känns det som att Sverige är redo för lite Linda nu då? Jag breda vet Sverige. Inte, jag har ingen aning. Om man gillar att gå på klubb så är väl det här ett jättebra konsert att gå på. Liksom annars livet förändras, eller hur har du liksom upplevt livet efter Så mycket bättre? För det är klart, du slog igenom ordentligt där och på alla sätt egentligen. Liksom, hur märker du det? Alltså, det är så svårt att säga, för att jag har inte turnerat sedan det sändes. Så jag har inte märkt det publikmässigt. Jag har väl märkt det på typ sociala medier, men vad är det? Det känns ju som ett luftslott lite grann. Jag hoppas att det kommer visa sig på konserterna. Det var väl lite därför jag sa ja också, för att liksom, folk skulle kunna upptäcka min musik. Mm. Tänk om ingen kommer. Tänk om det kommer mindre men folk. Men det kommer komma. Ja. Precis, bara, nej, det där, henne gillar vi inte. Det kommer definitivt. Men det jag tänker, för det handlar ju också om hur man går igenom i rutan och hur man känner att man har presenterat och hur folk har uppfattat den. Är du nöjd med liksom hur du var i Så mycket bättre och du framställde? Ja, absolut. Jag sa det när det sändes. Jag bara, gud vad trevlig jag verkar. Vad? Så det känns som väl. Jag tyckte jag såg trevligare ut än vad jag kanske kände mig. Så jag var jättenöjd, verkligen. Men, alltså jag är trevlig. Men ja, jag var nöjd. För det är väldigt trevligt klippt.
plats. Liksom. Det är inte så mycket friktion i det programmet. Så det var ju en fröjd att se sig själv när man inte är sur. Men du sa själv att du märkte det rätt mycket på sociala medier och så, du beskrev det som en slags luftslott. Och jag vet ju också när du gjorde Musikhjälpen och sådär så blev det väldigt jobbigt för dig med sociala medier. Du stängde av det ett tag. Men det blev ju också väldigt uppblåst i media som en så här, otroligt mycket större grej än vad det faktiskt var. Det var ju så här att vi, när vi gick in där och det så här, trillade in så här, otrevliga kommentarer så sa jag direkt bara typ så här, okej, lägg ner typ. För det är så himla speciell situation att vara där. Och då var jag så här, ja, om jag ska gå in på min mobil och se att folk sitter och skriver att jag är typ ful, då kommer jag inte, alltså, jag blir så känslig, man blir så känslig där inne. Så det var mer liksom en uppmaning efter att det hade hänt. Så här, bara, lägg ner det där, liksom, respektera typ det här formatet också. Så här. Och sen så blev det ju upplås som så här, Josefin har blivit jättenäthatad. Det var inte riktigt så det var. Men absolut så får man ju mycket mer, alltså folks åsikter inom situationstecken ansiktet än tidigare. Men jag är ganska bra på att inte ta in det. För att jag tänker så här, det där handlar om Little Jinder och om den person eller musiken och det som handlar kring det. Så här, jag kan typ skilja på det från Josefin privat. Nu ser du ut på en ganska lång turné faktiskt i Sverige. Vad har du för förhoppningar på det här då? Jag har bara längtat så mycket efter att få spela så jag hoppas att publiken känner samma så här längtan efter det här mötet tror man ska säga, som jag känner. Och att det blir den här magiska energin som det var hela sommaren. Mm. Liksom, det var så kul. Jag blir alltid lika chockad överhuvudtaget att det ens är någon där och sen så här, du kan, så här, ni kan ju texten, så det är helt sjukt. Jag menar, jag tycker bara det är så jävla grymt. Så mina förhoppningar är att det kommer folk och att de är lika peppade som jag. Då. Jag älskade dig. Känner mig.